Hej, jag var från Lid. Jag tränar gymmel för mig. Hej, jag tränar. Har jag tränat gymmel länge här? Det finns i... Har jag tränat gym här? Har jag folk här? Nu är ingen folk nu. Jag är här i samhället. Och den är här nu. Här där kassarna, det var måste med folk och tannar. Och är den där adekejen, den här kejen, man borde ta av. Man borde bara till hårt gömmen och ta av den alla. Jon är väl här och jobbar. Han är FF-gymmen.